Många trappsteg blir det i december för Emma Ivansson. Tre kvällar är hon ledig. Resten delar hon ut julkassar till göteborgare som har svårt att få pengarna att räcka till denna månad. Hej! Hej! Här kommer vi med lite julmat till dig. Det är lite fint att ta emot hjälp egentligen, så, men när man är ensamstående som jag så är det... Ja, man får försöka och svälja stoltheten och ta emot den hjälp man får. På sitt barns skull i alla fall. Skinka, pepparkakor, julost, tomtegröt och skumtomtar. Självklart för många till jul, men inte för alla. Jag gör detta för alla barns skull. Jag älskar julen själv och vill att alla barn ska få en så bra jul som möjligt. Så. När Emma startade julkassan på Facebook för 6 år sedan var det i liten skala. Sedan dess har initiativet spridit sig. Allt fler privatpersoner är med och sponsrar maten genom att swisha pengar. Och kompisar hjälper till med inhandling och utdelning till familjerna Emma valt ut bland de som ansökt om hjälp. Alla har inte samma förutsättningar i samhället. Och om alla gör lite granna så tror jag det blir bra för väldigt många. Nära 300 timmar lägger Emma ner för att förhöja julstämningen för barnfamiljer här i Göteborg som har det lite snårigt med ekonomin. Det är nära 8 fulla arbetsveckor och hon gör det helt ideellt vid sidan av sitt ordinarie jobb. Vad säger folk i din omgivning? De undrar hur mycket tid jag har. De andra har 24 timmar. Och du har? Jag har också 24 timmar. Hela 180 barnfamiljer kommer i år att få julmat levererad hem till dörren tack vare en 25-årig socionom med stort hjärta. Det är som en gåva från himlen. Ibland så får man ju prioritera liksom julklappar och så får man, ja, det blir väldigt så kanske mindre mat istället på julbordet om man ska ha julklappar. Men nu fick jag ju mat. Hejdå!